Ey, vad sjukt! Jag och Macke drar in min random lobby och så är det någon som skriver, är det Ludse? Oh my fucking god, kan du signa? Kan du signa? Kan du signa? Hörrni, ni ser min Ludse tröja jag har. Jag kommer att giveaway på sån hoodie, så att ni får ta följa mig på Instagram, checka med sociala medier, prenumerera på kanalen så blir det toppen. Och jag sa ju att jag skulle sluta med CS, fast jag ska inte sluta med CS, men jag ska bara inte ladda upp CS lika mycket som jag brukar. Men vi har Marcus med oss också, hej Marcus. Hej, skicka vloggsen åt helvete. Nej, men Macke har inte varit med förut, jag har köpt samma säsong med Macke på två FIFA, men det var skitlänge sedan. Så det är säkert någon som tittar som kommer ihåg det, men hur som, vi ska lira komp med subs tydligen. Vi ska se vad de säger nu, ska vi lyssna. Vänta, vänta. Hallå grabbar. Nej, Macke! Vad hände? Jag var kickad! Nu kör vi, är du med Macke? Nu ska vi se vad de säger. Jag ska ju bara... Åh herregud, okej. Så jävla mycket jag skulle ha svärt. Jag vet inte, men kan du signa min profil? Jag signar om vi vinner. Men va? Oj jävlar, jag fick åka. Det är MV5-klatschen nu då. Men det är A, jag har inget kit. Det var fan B. Men vad fan, jag trodde att det var A, jag trodde det var A. Jag har ett problem med det. Mål. Bra! Ja, det ligger en AVP-slow. Man kan ta AVP-slow, jag tar AK. Fan Ludde, Sirre, CSGO-boss. Ja men jag kommer undan, lugna dig. Tippar dig alltså. Nu har jag skin. Men va? Alltså 16-3, vi kommer vinna det här game. Youtube, tror ni inte eller? Nej, vi kommer vinna. Snart så, låt mig komma igång lite, sen så vinner vi. Jag är svår startad. Han ska kolla shorten. Det är jobbigt. Oj, shit. Men va, asså alltså, fan vad jag suger alltså! Ja men du... Men jag tror, alltså man kan inte säga något sånt om någon map nu längre. Hej, entry frag! Nej, jag tror på fejken. Men va? Jag hade fan bra runda, jag tog fan två pers, sen chokade jag, så då var det inte bra längre. Okej, nu har jag AWP, nu har jag det här, nu är det lungorna. Nej, jag kommer pika mid, han kommer dö, för jag kommer ha bra spawn, bättre spawn. Jag tar mid. Gå fan inte mid, bra. Nej, okej, jag failade AWP, det blir ingen entry. Du failade luckan. Nej, droppa mig AWP smoothie fort, alltså jag kommer ta rundan. Han gör det, nu, vilken jävla kung där, den här rundan är för dig. Säger man att en runda är för en sub, då är det en runda för en sub, det är så det är. Man kan inte lura subsen, det är taskigt. Minus 26. Hörs. Asså! Hej! Bra Macke! Men det är ju synd. 78 eller? Hello? Ah, det där var en träff! Det där var... Alltså, va? Grabbar, ni lär ju steppa upp lite nu om ni ska ha sign. Okej. Sjukt, Ludde. Sjukt. De pushar slow. Var med bakom, grabbar. Vi pratar. Nej! Okej, en i mitt och en kommer till spawn. Men vad gör bra gubbar? Asså, vi ska vänta! Nu kör vi gubbar. Marcus hade rätt, vi får dem med 16-3, att det där vet jag inte ens, jag vill inte ens snacka med om det. Jag var lika dålig som Marcus, så att jag ska skämmas. Men ni får en underbar dag, så jag syns, och för mig i medier, chans att vinna Ludse tröja. Men ni får det bra, så jag syns nästa video, hörs, hej! I got the Glock in my